David Pastrnak, stora kärnan i Tjeckien, mött honom säkert i NHL. Hur är han att möta? Nej, men han är otroligt duktig hockeyspelare, väldigt, väldigt duktig på att göra mål och ha ett bra skott där, så han blir nog farlig imorgon. Har du någon koll på, ja, men vad är det han gör så bra när du ändå på det viset har mött honom och säkert studerat honom inför nu också? Nej, men han är ett väldigt bra skott, så det är väl det man får hålla utkik efter. Som målvakt speciellt studerar man lite ändå deras stora målskytt? Nej, inte speciellt så, utan det är väl mer vad laget gör som helhet. Vad de brukar göra, vart skotten brukar komma ifrån, och det är mer sånt man kollar på. Jo, men det är en av de främsta målskyttarna i världen. Så att, extremt duktig spelare, och han är rolig att titta på och spelar extremt bra hockey. Så att, det ska bli kul. Det finns många bra spelare med i den här turneringen, så att det är det som är roligt.